tillbaka till det sista avsnittet av Annikas uppväxt. I det här avsnittet lovar jag att det blir födelsedagskalas. Vi misslyckades ju förra gången. Vi tar med oss Liland. Så här är det. Annika säger till Liland: kolla, din fostermamma eller vad det är, hon verkar vara helt anti mig. Jag får inte göra min tårta. Och då, ni åt upp min andra tårta. I alla fall. Så hon säger till Liland att kom, jag vet ett ställe. Vi åker dit. Det kommer kosta Annika 50 simoleons. City of the damned. Oh dear. Det är massa sådana här träd här. Jag tror att det egentligen skulle vara döda träd. Men de här är ju mycket finare. För när man tankar en tomt från Mod The Sims, som jag tankar den härifrån, så kan det hända att man inte kommer ihåg att tanka hem allt som hör till. Så, finns det nu... Ta Brighten Day. Vi gör så här. Eftersom vi ändå har tid på oss, så ser vi om vi kan vara lite mysiga med Liland först. Han kanske vill ha en dejt här i det här spökkvarteret. Börja lite försiktigt med compliment appearance. Och det gillade han. Frågar man fortfarande singel, det får han ju vara. Han är singel, vad ska hon vara? Nej, inte till skolan, vad är det här? Nej. No. Kör en pick-up line och se om det funkar. Det gjorde det inte, nej. Jag tror att de här måste vara lite bättre vänner först. Share insecurities. Oj, nu vart hon generad också. Oh, nej. Får vi inte göra en sån här smooth recovery? För det vill jag göra. Men, vad är det som händer? Gick han eller? Var tog han vägen? Liland, var ska du gå? Hallå? Jag ska ju göra ett self-deprecating joke. Alltså en skämt på sin egen kostnad. Jag vet inte riktigt exakt vad det ska vara. Hon vill busa med Liland. Okej, prova det då. Mischief. Skräm honom. Han bara, vilket läskigt ställe. Hon bara, bu. Han jag var redan rädd. Hon vill ju bara vara elak mot han. Call sadness hotline. Okej. Varför är hon ledsen? Ja, det är för att hon behöver en drink. Hallå, finns det en drink här? Det finns ett kök. Ett komplett kök. Vad bra. Här kan vi laga en tårta. Snart. Här finns det minsann en bar också. Make drink. Kör en grappo blanco. Sådär, just det. Innan jag glömmer det. Ta bort pengar. 92 minus 5 är 87. Jaha, det gick han iväg. Ja, han är trött liksom. Ja, det är därför allting går så dåligt. Åh, vad händer? Rektorn, men honom struntar vi. Ganska coola spooky tapeter som hörde till den här tomten i alla fall. Om jag kommer ihåg det så ska jag försöka länka till den här tomten. Men drick den då. Annika bara gör drinkar, sen dricker hon dem inte. Oj! Madame Sue's Vodadol. Okej, det är bara någon som har lagt den här. Vad skumt. Kan man ta den? Nej. Find you. Liland. Nja. Jag tror inte det. Varför ligger en vododocka mitt på marken? Lite konstigt. Jag tänker alltid på Vov när marken glänser så här också. For some reason. Du har 24 timmar på dig att betala räkningarna. Vi kan ju ta och betala räkningarna. Det går väl bra. I guess. Pay bills.
Det är liksom inte Annikas räkningar, så vi struntar i att göra någonting åt det. Jibs. Jibs. Aha, nu vill hon duscha. Finns det någon dusch då? Det är liksom typ som övergivna hus. På den här. Oh, här ligger det lite blod eller någonting. Ska bara se om det redan finns en dusch. För jag vill inte ställa dit en dusch ifall det redan finns. Och det gör det. Ta en steamy shower. Så blev hon kissnödig också. Sånt händer, vet du. Tjena. Vad är det för folk liksom som står så här runt omkring? Hayden. Vänta. Var inte Annika kompis med Hayden för jättelänge sedan? Nu är hon tonåring och ser väldigt gravid ut i alla fall. Konstigt. Men... jag tycker att när Annika har gjort det här, då får hon väl bjuda in till en fest då. I think. För att nu fyller hon, ja det är så man vet att hon snart fyller år. Att det är den här animationen här. Så det är den vi går på. Så ni vet, kör vi social. Men betalar hon aldrig räkningarna? Nej, det tyckte hon inte var viktigt. Plötsligt. Plan a social event. Tycker jag att vi kirrar ett fint födelsedagskalas. Nu kör vi birthday party minsan. Lika bra att köra prestigious. Jaha, Wade fyller tydligen också år, eller? Nej, man får ju ta vem som helst i familjen, så är det. Och bjud in folk hon gillar. Theon får komma. Ska man bjuda in Alonso? Alltså jag tror Annika blev sur sist. Faktiskt, när han bjöd in henne på en dejt och sen så stack han bara därifrån. Vi får inte bjuda syskon. Så det blir inte så många kvar. Sådär. Fyra gäster. Hurra. Vi kör ingenting sånt här. Kostar det här 100 kronor eller 100 simoleons? Men vi ska ha det här där vi är. Ja, det kostade 100 simoleons att göra detta. Så då drar vi av. Ja. Där. Så. Ja, just det. Sen så tog vi faktiskt en drink också om vi ska vara petiga. Och det kanske vi ska. Och den kostade väl säkert 13, säger vi. Då blir det, om man drar av 3 här, så blir det 6. Ska vi dra av 10 till, då blir det 6 där också. Så där. 6. Make drinks, have Sims dance at the same time, have Sims playing games at the same time. Okej, okay. Så hon kan ju göra lite drinkar, för det tycker nog Annika är väldigt viktigt. Ska vi göra de här? Var är Annika? Här är hon. Okej. Okay. Här fanns det inte en bar. Var var jag i baren alldeles nyss? Varför tog jag inte bara den jag hittade? Där är det en bar. Ska vi se. Make drink for everyone. Det kommer kanske kosta en slant. Vatten. Cupid juice, det blir bra. Undrar vad det kostar då. Drinken kostar 20, så jag vet inte hur många hon tänker göra. Alltså, eller var det 20 för att göra alla de där? Jag fattar inte. Vi får se vad det är för siffra som snurrar upp. Jag satt med att peka med fingret på skärmen. Det ser ju inte ni. Hallå. Och sen Annika, om du ska vara utomhus så får du byta kläder. Just nu är hon inte utomhus i och för sig. Och de här kläderna är inte så kalla. Men det är lite skumt det här att det är öken och vinter samtidigt. Tycker jag, men det blir väl vinter där också. Typ. Det här är inte samma bar som förut. Nej, det kostade bara 20. Ja men vad bra, då kostar det bara 20. Annika är väldigt flörtig nu. Så att... men, hallå, vad hände? Hon bara skulle göra drinkar och sen så gjorde hon inga drinkar. Var är drinkarna? Jag tänker inte ta någonting för det här, för jag tycker att det var dumt att den... jag vill göra sånt där. Det liksom bara försvann. Så jag tänker inte dra någonting för det där, för jag tyckte spelet fuskade med mig. Så det är så. Hoho! Men shit, vad skumma de här dörrarna är. De är stängda, men...
Det ser ut som att de är på glänt. Skumdurs. Oh, har du gjort en paj till mig? Vad snällt. Tack. Ah, ja. Och då gör man ju förstås drinkar till alla, vilket var Annika. Okej. Men nu är hon flörtig, så då kanske det går lite bättre. Oh, bara en av tre have sims playing games at the same time. Jag tänker skita i den. Det är för svårt att fixa nämligen, tycker jag. Men finns det någon musik här? Det gör det. Turn on. Det här går nice. Kör en sexy pose på han. Fick en boost på flirty där också. Nu kanske vi kommer någonstans med den här gossen. Hon bara, jag vill berätta en hemlighet. Jag vill bli sångerska. Han bara, coolt. Ask to just be friend. Nej! Apologize to Annette. Nej! Och det där ska vi inte göra just nu. Nej! Write jokes on an hour. Nej! Flirt med Theon. Alltså, jaha, okej. Okay. Men nej, för nu håller vi på att flirta med Leland. Vi kan inte hålla på att flirta med alla samtidigt. Jag tycker att vi ska fråga om inte Leland vill bli pojkvän. Men vi måste nog vara lite mer romantiska med hon först. Och så måste vi fixa en tårta ju innan tiden tar slut. Hallå, nu har vi bara 3 timmar på oss att fixa en tårta. Och vem vet hur lång tid det tar att göra en tårta. Det här är Sims, inte verkligheten. I verkligheten tar det inte 3 timmar. Eller det beror på, när jag gör en tårta så kan det ta 3 timmar. Det kan ta mer också. Minsan, man ska börja dagen. Ja, dagen innan ska den vara färdig, och då ska man lägga ihop den för att den ska ju stå och gossa till sig. Hallå. Men dög inte den här bänken, eller? Uppenbarligen inte. Vi går hit bort och gör tårtan. Okej. Okay. Ja. Vilken atmosfär det är här. Och nej, det kanske inte ska vara så där mycket vaniljextrakt i. Eller vad det var hon hällde i. Sprit kanske. Man vet inte. Sen tycker jag att hon ska byta kläder. Oj, ska hon vara naken? Nej! Det kan hon vara. Så, och sen innan någon hinner äta av den här. Add birthday candles. Och sen är det väl lika bra egentligen att blåsa ut de här ljusen. Varför inte? Make a wish. Jag tyckte Annika skulle ha ytterkläderna på sig, för det är säkert inte uppvärmt i det här gamla, ruckliga huset. Sen tycker jag att gästerna borde komma hit och säga någonting, men nej. Hon bara, jag blåser ut ljusen. Tjo, nu blir hon vuxen och nu blir det spännande vad hon får för egenskap här. Jag ska slumpa. Får vi se vad det blir. 5 blev det. 1, 2, 3, 4. Nej! Well, it does make sense, men alltså, jag blev inte så glad över det här. Take a piece together nu. Så kanske det kommer hit lite folk som är eller som är med på det här partiet. Var är alla? Liksom, hallå? Här sitter Annika i sin ensamhet. Hallå? Hon är flörtig i alla fall. Men hon blev gloomy. I don't like it. These sims tend to be sad, can share melancholic thoughts to other sims, and while sad, gain a boost to their creative skill. Personality trait, yes. Jag tror att hon kommer bli en stor konstnär om hon har så mycket smärta att dela med sig av, om man säger så. Men lite jobbigt. Men hon är väldigt intresserad av den här Theon. Alltså hon har ju bättre relation till honom i och för sig. Men här fanns ju ingen musik. Ah, ja. Strunt i det då. Jag orkar inte bry mig. Det här partiet suger. Leland är ju bara trött. Hon är mer intresserad av Leland, men vänta, hon har faktiskt helt bättre relation med Leland. Okej, okay. Kör bara. Hon bara, jag är kär i dig.
framför Theon som hon var så kär i förut och, men inte kunde få. Flirta med han. Nu går det bra. Nej, nu blev hon happy också. Att vara glad är ju bra, men det är ju mindre bra att inte vara flörtig när man vill flirta. Vet hon inte vad han jobbar med? Nej, det vet hon inte. Career unknown. Oh. First kiss. Han är arbetslös, men det var väl en bra sysselsättning, Liland. Puss. Första kyssen med Liland. Åh. Oh. Someone left a book as a present. Aha, okej. Okay. Tack. Det var ju snällt. Men ska Liland gå också nu? Gå inte! Jag vill inte att han ska gå. Kyss honom. Woohoo with Liland. Det vill hon göra. Så det tänker jag försöka uppfylla. Min son. Kan du stanna? Hallå, Liland. Stanna när jag pratar med dig. Kom igen. Hallå. Oj, här har vi ju Cilia Kalani. Åh, men kolla vad fina de är. Mm. Oj då, här kan man faktiskt ta Woohoo på en gång. Vad händer här? Aha, hon vill bara säga hej då till folk hela tiden. Strunt i det. Hon kan väl gå utan att säga hej då. Woohoo på en gång. Alltså Annika är inte den som håller på sig riktigt, verkar det som. Nu när hon är vuxen och allting. Väldigt romantiskt alltihopa. Eller tycker ni inte? Men vänta lite, här kan de ju bo. Här finns det ju mycket utrymme som helst. Eller? Så jag tycker de ska försöka tjäna ihop till en lägenhet. Jag tror att en del av de där 11 000 som Lilans hushåll hade var nog hans i alla fall. Tycker jag. Så att han får nog ta lite pengar. Men jag tror vi gör så här. Annika har ju fått bli vuxen. Så Annikas uppväxtserie är härmed slut. Och det är lite vemodigt, men det är inte som att Annika är slut liksom. Så efter det här avsnittet så ska vi köra kanske någon utmaning eller så. Eller så kör jag bara, jag vet inte, jag får se. Men vi ses nästa gång och då får vi se om de där... den där tanken som Annika hade om de där klossarna faktiskt betyder någonting eller om det inte gjorde det. Så ni får ha det så bra tills nästa gång. Hej då, god jul och allting. Hej då.